Hej och välkomna till den andra omgången av Formula 2000 Mercury Grand Prix. Den här gången körs racet på Åland, Mariehamn. Åland är ju en fantastisk turistö, det vet vi ju alla. Men visste ni att staden nu bygger om sin fotbollsarena för att uppfylla de krav ligafotboll ställer på en arena? IFK Mariehamn har spelat upp sig till den högsta serien. Eller att stadshuset är ritat av den kända arkitekten Lars Sonck. Eller att tekniska kontoret invigdes sommaren 2004. Nej, just det. But I don't know what happened, so I must find what happened. Was just kaput the engine? Yes, just at the turn on perhaps it's a special spark plugs, new spark plugs. Okay. Perhaps okay. I change engine and I see. Ni har meckat febrilt här både kväll och i morse. Vad är det ni har gjort? Ja, det airbagsystemet jag hade var inte godkänt, så att vi var tvungna att byta till ett godkänt airbagsystem. Ni hade väl ett helt modernt system vad jag vet? Ja, vi har det nyaste som har kommit ut på marknaden i alla fall, men det är inte godkänt i UEM, så att då är vi tvungna att ta bort det. Regler är regler. Lycka till idag! Ja. Här ska vi se Roger Skalmans båt. Vad är det som kan ha hänt här då? Vad var det som hände? Ah, han laddade på lite. Kurva? Nej, det var rågsträcka. Härligt, det lyfter bara. Det är så vi jobbar. Ja. Får akta powertrimmet. Är det kallt i vattnet? In i helvete. Det är ingen ballong som ligger och flyter här. Har den inte löst ut? Nej, det är inte. Ja, jag förmodar att det sitter ett av UEMs godkända ballongsystem i den här båten. Sture, vet du varför föraren inte får använda sig av senaste teknik? Bara 10 minuter efter att båten kommer upp så har de satt på ett nytt powerhead. Det är skarpt. Går det här nu då? Får ni till det här till sprintarna? Ja då. Oh ja. Det glöder ju Filip. Han ska ta det här verkar det som. Han är het idag. Kolla här ska vi se nu. De har varit nere i botten och härjat här. Brukar det vara lera på växelhusen när man kommer upp? Nej, det ska det inte vara. Det ska inte det. Vad hände för dig då? Jag åkte nog lite för högt där mot vinden och så gick det inget bra. Kan du inte ha något stopp på den där powertrim-knappen så att du inte liksom... Man kanske skulle ha det som nybörjare. Här ser vi propellerbyte. Det är Ole Martin som håller på och byter. Ska du byta bort din kliver här nu? Nej, vi är lite testa va. Okej, okay, hur är vattnet idag då? Ja, det är lite gråpigt men det är helt okej. Okay. Men en sån där propeller med spets, jag håller den i båten tillräckligt i sånt här vatten? Nu ska jag våga påstå det nu. Här kan vi se Micke Nylund. Finns deltagare, det är deras hemmavatten så att... Här blir de farliga finnarna.